är det 12 minusgrader och rätt bra kräm i spannet måste jag säga. Jag har stått på bromsmattan första halvmilen, kramp i vaden. De är väldigt pigga nu, vovvarna. Det börjar närma sig en anständig temperatur för dem och vi har äntligen fått hem bra mat igen och ja, allting är som upplagt för att det ska vara härliga tävlingspass nu kommande veckorna. Så de jobbar på. Jag ska försöka hålla ett jämnt tempo så jag håller ner tempot lite grann. Det gick kring 20. Se om vi klarar av att hålla det tempot på 4 mil. Det är stjärnklart ute. Månen kastar skuggor så det är riktigt ljust ute. Jag skulle egentligen inte behöva lampan. Jag kommer säkert slå av det stundom. Men jag tycker det är bra att synas också. Det kan fortfarande vara folk ute på promenad den här tiden. Men innan vi är färdiga så kommer det vara så sent att jag kan... Jävlar! Ja! Kom igen tjejer! Ja! Kom igen! Alla hjälp till! Ja! Kom igen! Jag råkade köra diket lite. De fick dra upp mig. Ja, ni ser inte mycket med reflexer förstår jag. Inte mycket åkt, det är ett 6-band idag. Galen står med första halvan av sträckan, sen så kommer David och hämta henne. Och det är roligt att köra. 6 krutpaket, det är bra fart och tryck. Det är gött. Feeling är lite varm fortfarande. Jag hoppas det ska vara kallare när vi ska tävla på riktigt. Men nu är jag kall om handen så nu måste jag ta på mig handskar igen. Ha det bra hörni, hejdå!